varje instrument ger ju bilder. Så att man kan inte lägga på vilket instrument som helst beroende på vad det ska vara för bilder. Vi började med att vi satt hemma hos Petter en eftermiddag och bara pratade igenom hur vi ville att det skulle låta. Läget? Också att Rasmus spelade akustisk gitarr och att jag sjöng till. Det är bra. Mm. Och då, vi kör vers då, eller? Mm. Okej, okay. Ja. En stad som vaknar. Det känns bra att göra någonting här på hemmaplan. Någonting som är för Gävle. Där man vågar vara stolt över allt fint som finns här. Och att skriva en text och tänka på allt som vi har, all fin natur. Och alla människor som är här. Och den puls och energi som bara är i en vardagen. Den är till. Det kändes väldigt fint att få göra det. Du och jag, låt oss drömma vilt. Drömmar som är vi. Skitbra! Mm. Kändes jättebra. Tror vi har den. Ja. Drömmar som är vi.